Ja. Hej och välkomna till min lilla basklass här på Rytmus Borlänge. Jag har skrivit ett litet stycke här som heter Sketches, som är specialkomponerat för den här lilla kvartetten. Elbasa, vi vet ju hur det är med det. Liksom, vi är så här förbisedda. Man tänker inte på det först de slutar spela, basisterna. Och här tänker vi att nu ska vi verkligen göra något stort av att vi är elbasister. Och elbasister, de kan låta fint. De kan låta som en hel ensemble. Vi behöver inga andra än bara våra elbasar, eller hur? Nej. Nej. Stand up for your right!